klockan, var klockan? Typ 10:30. Ja, 20:11 till och med. Vi ligger här och äter godis till frukost. Vi tror det vi ska vara. Ja. Vi kom ju sen ganska tidigt igår. Eller hur? Mm. Nej, typ 1. Ja, men det är ändå ganska tidigt. Ja, det är jag. Ja. Ja. Mm. Så att, ja. Men jag är skittrött, ja. Kolla, de har så här cozy moment utan mig och jag bara... Kom igen. Kom då, ja. Nu är vi ute i min trädgård och vi har satt oss vid vårt bord som vi egentligen ska slänga. Men ja. Och vi ska äta frukost. Då fick vi bo i macka bara. Så ja, let's eat som breakfast. Ja, Alex ska ta en bild nu. Sitt ner! Liv! Oj, tja. Nu sitter vi här och lyssnar på Mickey J och chillar. Nu ligger vi här i solen och gör en packlista till Lin som ska till Turkiet snart. Och sen ska vi gå till stan. Nu sitter vi här och äter i solen. Det är kycklingfilé och typ sallad och konfit. Sen ska vi gå till stan och så ska vi gå till nya... Vi ska gå till nya, vad heter det? Valvet. Valvet, men vad är det? Alltså ett köpcenter typ, eller? Vad kan man säga? Ja, det är lite. Men det påminner om så här New York-affärer. Så, ja, så dit ska vi... Ice cream. Nu är vi på bussen. På bussen. Sa jag bussen? Vi är på bussen. Vi ska till Bergvik för att vi måste gå till apoteket. Mamma bad mig köpa solkräm. Apoteket inne i stan är stängt. Vi tog den sämsta bussen man någonsin kan ta om man såg det till Bergvik. Mamma kan ställa ju det. Oj, ännu en sån republikansk kandidat. Va? Ja, vi har buss-tv på våra bussar. Så det är så nyheter och grejer. Så nu sitter vi alltså på Max. Och vi har shoppat, det här är mitt. Och ja, nu ska vi äta och smaska oss lite. Jag ska gå och be om en vatten. Mm. Vill du också ha en? Ja, tack. Mm. Okej, okay, I'll do that. Hej! Nu har vi kommit hem och ja, okay. Vi ska vara med Erik och Jocke sen. Mm. Vi väntar på att de ska ringa, tror jag. Ja, är den då? Exactly. Nu ska vi kolla på den. Jenny köpte den där lappan som hänger där. Likadant som jag, fast en vit. Nej, jag har en vit. Och Jenny har nu en brud. Och så köpte vi lite olika grejer. Men ska du göra en haul? Jag kan göra en kollektiv haul. Mm. Och göra en kollektiv haul. Ja. Nu säger man, eller ja. Hej då. Bonnie. Bonnie. Watch me. Bonnie. Åh, vilken fin bild det här blir. Nu ska vi gå ut med hundarna. Så... Ja. That's what's going on. Eller hur, Johan?
Skynda dig! Den här är en skit. Ah, hejdå Moni! Jävlar vad du sprang. Det var helt ansvar. Ja, det var roligt. Okej. Ja, here we go. Take one. Okej. Nej, jag sitter där. You can suck my nuts. Nu går vi ifrån busshållplatsen. Vi har ju varit hos Erik och Jocke. Och nu ska vi hem till mig. Duscha. Ska vi verkligen göra det nu då? Tänk om vi väcker hela min familj. Vi gör det imorgon bitti. Nej, vi har solat imorgon. Ja, det är, så gör vi. Nu ska vi hem till mig då. Ska vi se på filmen? Vad ska vi göra? Eller ska vi bara ligga och prata med min. Och jag ska ha en bulle. Ska du ha en bulle? Ja, du med. Om vi hittar bullarna så kör vi på bullar. Annars kör vi på det kvarstående godiset som finns från igår. Nu är vi hemma. Och Alex är på... Alex är i badrummet och... fixar sig tror jag. Går på toan och grejer. Jag ska börja redigera dagens vlogg. Så den kommer upp imorgon. Och från och med nu så kommer det komma vloggar, alltså det kommer komma vloggar, tyst Benita. Det kommer komma vloggar varje dag. Men du, tyst. Det kommer komma vloggar varje dag. Det kommer komma vloggar varje dag från dagen innan klockan 12, alltså vid lunch. Så, ja. Men nu ska jag i alla fall sätta mig och redigera. Nu har jag
redigera klart allting. Utom det här som jag filmar nu då. Vi ska gå och lägga oss. Så att vi ska bara säga godnatt. Godnatt. Godnatt.